vackert. Kör fram lite. Patrik! Vad håller du på? Lite mer. Va? Det undrar jag med. Han är inte klok. Det är förbjudet att köra bil i det här området. Men du kanske inte kan läsa svenska skyltar nu. Nej, du är blind kanske. Är det jag som kör? Hej, trevligt att träffas. Patrik heter jag. Du får heta Musse Pig om du vill. Men om du tänker backa, då måste du ju svänga vrida åt motsatta hållet och titta i backspeglarna. Heilig Harry Patrik, alltså nämnde han. Vad säger du? Ingen aning. Det är persiska. Visst är det vackert?